Kom tillbaks. Ja, det känns ju läskigt att lägga recklessness på. Men du är mitt HP. Tappar du för mycket? Jag kan ha tappat, jag har redan glömt. Elfstone pot. Nice. Vad sparar man en sekund? Sparar man en kastning inte bara. Dra inte mina ögon. Har du typen? Jag gillar... Vänta, jag kommer cancella snart. Okej, okay, jag har... Nej, dra! Nej, fucking hell! Please! Sundan. Okay, dra den andra längre bort när den där är död. Innan ni drar den då. Mine, what the fuck är det? Kan du spela det där? Oh my god, han dog inte. Okej, det är fine. Oh my god. Nej, inte fine! Okej. Okay. Okej, det där var svettigt. Ja, oh, dramatiskt.